Gör som tomten. Skaffa julklapparna på Elgiganten. Till exempel en 15-tums LCD-TV från Philips för 2990. Eller en mikrostereo från Philips för bara 1290. God jul önskar Elgiganten. Valerina är ett receptfritt egenvårdspreparat mot tillfälliga insomningsbesvär. Valerina hittar du på apotek och i hälsofackhandeln. Vill ni gå på restaurang? Ja! Okej, vad vill ni äta? Jag vill ha kinamat. Är någon som är allergisk? Ja, skitsamma, jag vill ha billigt ris, jag vill ha det nu. Okej, då går vi dit. Wow! Nu kan du söka ännu mer detaljerat. Eniro, vi vet var. Draftmaster, the era of home draft has begun. You can leave me on the corner where you found me. I'm focused there anymore. Into the blue, a new fragrance by Escada. Into the blue, ny doft från Escada från 365 kronor hos Åhléns. Bortspolad är jättebra. Rasande underhållande. Ja, visst, ja. Bortspolad, bioaktuell. En plasma. Tack, pappa. En liten sak till dig också. Ett ridläge på Kuba. Men det är ju dyrt. Winner 1 million euro. Please verify that you are Gunnar Svensson från Enköping. Det är 10 miljoner vi pratar om. Det är spam. Sofia, du är tillbaka. Trevligt. Veckans kortvaror, de ska upp. Självklart, Stig. Kul att vara tillbaka. Whopper cheese, extra bacon. Nästan. Triple whopper cheese, extra tomat, lätt mayo och lökring. Checka kingen! Checka kingen! Nu har vi 3 nya Whopper-smaker på Burger King. Mexican, Western Bacon Barbecue och California Fresh. Millions of people will die. Billions. We need some help. Bring it on! Superman Returns och Superman Ultimate Collector's Edition med alla tidigare Superman-filmer på DVD 6 december. Köp dem på Åhléns. Det är förbannat tynt att man ska bli med så fort. Hörru, Karin, det här har du gjort riktigt bra. Nej, har vi börjat handla på Lidl också? Ja, nu har den sista hästen lämnat stallet. Julhandla smart på Lidl. Julskinka 29,90 per kilo. 2 paket köttbullar 39,90. Eller köp 3 paket Gevalia och betala för 2. Generande munsår. Nu introduceras Compeed munsårsplåster. Det första osynliga plåstret för munsår. Verkar omedelbart och ger en snabb läkning. Osynligt. Så kom lite närmare. Compeed munsårsplåster, det snabba sättet att behandla munsår. Osynligt.
regardez-moi. Je suis le plus beau du quartier. Je suis le bien-aimé. Dès qu'on me voit, on se sent tout comme envoûté, comme charmé. Lorsque j'arrive, les femmes, elles me frôlent de leur regard penché. Dieu malgré moi, ouais. Je suis le plus beau du quartier. Est-ce mon visage ou bien l'élégance distinguée? Bien malgré moi, ouais. Je suis le plus beau du quartier. Ces songs sont slipping for OC. The end's not near. Ett dubbelavsnitt av OC imorgon klockan 9 här i kanal 5. Nya OC-soundtracket med låtarna från serien finns i din butik nu.